Ja, då ligger vi ute med ljudet också ifrån Tumba och den här näst sista omgången i säsongens herrallsvenska. En synnerligen viktig match för båda de inblandade lagen i IFK Tumba som ligger då placeringen före Anderstorp, alltså sista och näst sista platsens Tumba då på samma poäng som Drott har inför omgången. Drott då på kvalplats och Anderstorp Tumba på nedflyttningsplats innan vi har gått in i dagens match. Anderstorp då alltså på 10 poäng och som sagt både Tumba och Drott på 11 poäng. Anderstorp då som tog en lika viktig seger på hemmaplan senast mot Drott. En riktigt bra match från Anderstorps sida, en av säsongens bästa. Och inför fullt hus, det kan vi inte säga att vi har idag här uppe i Tumba. Ganska glest faktiskt på läktaren. Jag räknar lite snabbt och lätt till 30, 40, 50 pass kanske. Nej, 50 är det knappt, men ja, det kanske fyller på här de sista minuterna. Vi har ett par minuter kvar tills det inspring. Andersson fick råd om att vara redo när det är 7 minuter kvar till matchstart och klockan 4. Andersson mönstrar i stort sett bästa möjliga lag. Ett par frånfall och på grund av sjukdomar personliga skäl. Niklas Johansson och vad har vi mer som inte är med? Olle Lindblom är inte med i dagens match. Och likadant Pontus Davidsson är inte heller med i truppen. Men i stort sett samma trupp som spelade Drott-matchen på hemmaplan senast. Solsken, vårväder längs resan och även här uppe i Tumba idag. Det börjar på bli de tiderna här nu så här i slutet på säsongen. Jag vet inte om det är det som påverkar lite att det inte är så mycket folk på plats. Resultaten hittills i serien påverkar säkert också publiktillströmningen för Tumba lät det som på mötet vi hade innan matchen här. Jag har inte hittat något programblad så att jag sitter här samtidigt eller står snarare uppe på läktaren och försöker bläddra upp förbundets livescore-sida för att kunna hänga med lite grann på namnen för gästerna. Jag hoppas vi kan återkomma till det under matchens gång. Och då är det väl dags för Anderstorp att springa in först in på banan. Lagkapten Simon Mattais fältar målvaktsparet Broberg och Berg. Charlie Arison, Simon Dyberg, Jasmin Jahic, Anton Larsson, Johnny Widell, Gabriel Jägerfält, Johan Molander, David Wattström, Robban Jangmo och Dean Osman. Till tonerna av Star Wars och Imperial March. Och som sagt, jag hoppas givetvis att Anderstorp ska kunna komma upp i samma nivå som vi lyckades spela hela matchen senast hemma mot Drott. Återstår att se här, men det känns som det har varit ett laddat och samtidigt avspänt lag inför här. Så att vi ska väl se vad vi kan erbjuda idag. På bänken då som vanligt Thomas Hiljemark, Magnus Westlund och till sin sida har man idag också Janne Wadell. På läktaren strax bakom här Johan Berke som inte vill sitta med på bänken. Ja, Pelle Albertsson står ju här uppe och sköter teknik, filmande och snack. Dessutom så har vi väl även Thomas pappa Lars Gustafsson på plats. Dean och Osmans pappa Resat också på plats.
trogen supporter. Dessutom har Värnamo Nyheter en representant faktiskt uppe i Tumba också. Och ska vi räkna upp smålänningar också, så har vi då delegaten som brukar dyka upp emellanåt hemma. Björn Eriksson från Vaggeryd som faktiskt sitter på läktaren. Inte med i delegat uppställningen ner på planen. Och då Tumba som gör ett inspring. Ja, som ni såg och hörde, en tyst minut innan matchen. Det var ingenting som vi blev upplyst om i förväg, men den är avklarad och vi är alltså redo för att kasta igång matchen. Alltså riktigt viktig match för båda lagen här, där man då kan sätta sig i position för att nå en kvalplats. Det krävs i stort sett vinst för båda lagen. Allra mest för Anderstorp alltså som en poäng efter. Har riktigt kollat Tumbas åtstående schema. Möjligtvis att de skulle klara sig med en poäng och kunna ta poäng i sista omgången möjligtvis. Men tipset inför matchen är ju att båda lagen kommer gå stenhårt för att vinna. Tumba tappar bollen, passivitetsvarning uppe från domaren, men man har frikast. Han inte ser riktigt när man kommer upp, men det är inte många passningar kvar i alla fall. 2-3. Anderstorp försvaret går ihop och bara räddar frikast igen med högst ett par passningar kvar. Där går frikastet och räddning av Viktor Broberg. Anderstorp vänder då till anfall för första gången i matchen.
Uppställningen då för Anderstorp. Från vänsterkanten David Wattström, vänster nio Johnny Widell, mitt nio Charlie Aronsson, höger nio Gabriel Jägerfeldt, i mitt sex position Simon Matthijs och till höger på kanten Jasmin Jahic. Samma uppställning som senast hemma mot Watson Start. Tumba gör där i omställningsspelet matchens första mål. Målskytten nummer 6 Olof Johansson. Efter 1:30 ungefär alltså. Johnny vill tappa bollen. Inte värre än att han kan få upp den igen. Uppställt anfallsspel och Fannestorp. Johnny satsar, släpper ut den på Gabriel. Går på läget. David får bollen. Lite trängt läge, men han sätter den. Och det utjämnar till ett lik efter 2:10. Ja, det är alltså lite skilda ansikten på videogranskningen vi har gjort på Tumba. I stundtals är det väldigt ostrukturerat. Det är lite vilda västernstuk över spelet. För att sedan gå upp med uppstyrda rörelse. Inspelning mitt sexta som Broberg räddar. Men straffkast och varning på lagkapten Simon Matthijs. Straffkastet har då Rasmus Johansson. Och Rasmus gör 2-1 för hemmalaget Tumba bakom Viktor Broberg. Jasmin Jajic inväxlad. Johnny vill med bollen, släpper till Gabriel. Och Gabriel utanför vänstra krysset. Och då är det utanför även för Tumba. Broberg kan sätta igång spelet igen. Gabriel får bollen. Och det är straffkast Anderstorp den här gången. Simon Matthijs som brottar sig till det läget. Två stycken försvarare från Tumba som går in i målgården. Och då har vi ett målvaktsbyte också. In på planen Kron Frisendal. Ludvig tyckte att spiken sa det som att han hette i förnamn. Nej, inte alls. Charlie Aronsson menar jag. Sätter straffkastet. Efter 4 minuter har vi utjämnat 2 lika i Tumba. Kantläge som går in bakom Viktor Broberg och det är Rasmus Johansson, straffskytten från alldeles nyss, som gör 3-2, alltså hans andra mål i matchen. Ganska snabbt och okonstlat anfallssatsning där brett från vänsternian som bara släpper ut den på kanten. Anderstorp inte riktigt med där. Gabriel Jägerfeldt, oh, han kunde gå till läge själv. Jasmin Jahic tar det, men då har vi räddning. Och prickskytte av Tumbas nummer 6 Olof Johansson. Då även han 2-målsskytt i matchen. 5 minuter spelat och det står 4-2. Ja, måste nog få ihop försvaret lite bättre bakåt. Är rädd. Och även då får fart på anfallsspelet. Johnny Widell var glimrande senast hemma i matchinledningen. Här drar Gabriel Jägerfeldt ett skott till utanför. Den här gången utanför till höger. Tumba ställer upp.
Med misstänkt antal steg. Frikastet med Tumba. Broberg rädda. Alldeles boll. Det är viktigt att få igång. Viktor Broberg redan från start. Så jag tror jag har tre räddningar i alla fall på honom. Möjligtvis fyra. Anderstorp som sagt dratt ett par skott utanför. Så möjligtvis att Viktor leder målvaktsmatchen så här långt i alla fall. Gå för läge nu killar, där lutar Johnny på att tappa bollen med nytt utspel på David. Och David sätter sitt andra mål i matchen, det är reducering till 4-3. Alltså David som har gjort två spelmål, Charlie Aronsson ett straffmål för Anderstorp så här långt i matchen. Och där går vi upp på 7 spelade minuter och resultatet är alltså 4-3, ledning ett mål för hemmalaget. Charlie Aronsson överspelad och då har vi mål för Tumba på nytt. Den här gången genom nummer 30, Rasmus Andén tror jag det står att det ska heta. Då har vi Dino Osman in på mitt sex offensivt för Anderstorp. Första bytet. Gabriel, denna gången, tredje gången gilt för Gabriel så sitter skottet. Gabriel Jägerfält alltså, 5-4. Jägerfält, målskytt alltså senaste gången där fanns det stopp. Och offensiv där, styr med foul, Anderstorps boll. Johnny studsar ner och väntar in Jasmin. Anderstorp tar det uppställda anfallet. Anderstorp kan alltså gå för kvitteringsmöjlighet i matchen. Men Jasmin trodde jag räddade kvar bollen, men då Gabriels tapp av den där går över sidlinjen. Tumba alltså på nytt då till anfall. Övertramp. Men bollen går ändå utanför. Charlie tar det lugnt i uppspelet. Johnny likadant. Anderstorp pekar, gestikulerar, pratar sinsemellan om hur man ska ställa upp anfallsspelet. Charlie med lite halvdan satsning undanskott med studs som målvakten räddar. Och då kommer ett snabbt avslut från Tumba som Broberg står i vägen för. Och lite kubbning om bollen där efter ute vid linjen, men Anderstorp får frikastet. Och då byts det på mitt 9-positionen in på banan för första gången i matchen. Anton Larsson när Charlie Aronsson går ut på bänken. Möjligt så att Charlie kommer byta anfall försvar. Det märker vi om en liten stund. 10 minuter har vi spelat, ställningen 5-4. Utspel Gabriel, Jasmin får bollen. Lite avvaktande spel här nu från Anderstorp. Anton går fram. Passivitetsvarningen upp. Gabriel Jägerfält tar sin kontakt med försvararen. Jag trodde möjligtvis att det var en offensiv på väg där också. Men Gabriel Jägerfält, målskytt för Anderstorp. Och vi har utjämnat 5 lika efter 10-30.
Rundgång från Tumba. Genombrottsförsök mellan Gabriel och Jasmin. Där har han ingenting att hämta. Block från Gabriel där. Han inkast nere vid hörnan för Tumba. Steg fel och skott över dessutom. Boberg kan sätta igång spelet. Anton Larsson, Johnny Widell. Johnny går så nära att han hittar in till Simon Mattias, men nej. Frikast Tumba. Ja, inte riktigt hade den där skärpan än så länge från Anderstorp. Genombrott från Tumbas nummer 30. Och då är det igen Rasmus Andén som är målskytt. Tumba tillbaka ledning alltså, 6 mål mot 5, och vi har spelat i 12 och 15 i detta nu. Johnny Widell håller inne skottet, Anton Larsson, Johnny får bollen, men då är det blåst för frikast. Varning då också för Tumba nummer 17. Tumbas nummer 17. Det är så mycket som Roger Järeholm. Gabriel Jägerfors. Jägerfält ska det vara. Han gör sitt andra mål i matchen. Det utjämnar till 6 lika. Jag vet inte varför jag får det fel. Gabriel heter ju Jägerfält i efternamn och något annat. Genombrott, försök, men hon får straffkast och det är jag inte riktigt med på varför, måste jag säga. Straffkast, Tumba, kändes ganska billigt på något vis där i det läget därifrån jag stod i alla fall. Andersorpsbänken reagerade på samma sätt. Och Viktor Broberg med straffräddning, härligt. Viktor på spelhumören hade ju en bra period under andra halvlek. Anderstorp gick ifrån mot rått senast hemma. Här idag så har han börjat matchen bra redan från start. Samma uppställning fortfarande för Anderstorp då. Anton Larsson i mitten, Dino Osman med bollen. Mittsex, Gabriel Jägerfält, Jasmin Jahic. Gabriel skickar vidare till Johnny ut till Anton som stegar. Går Johnny, släpper upp till inkast. Inte riktigt synkat i rörelserna för Anderstorp här. Lite för mycket tekniska fel i inledningen för att jag ska känna mig riktigt bekväm. Dino Osman fightas med sin linjekollega där. Springer på byte. Båda lagen byter. Ingen riktig ordning och reda i spelet. Händer inte mycket från Tumba. Armen kommer upp också. Oj då! Fritt spelrum för nummer 2, Dante Lindén. Och det är då på nytt ledning för Tumba 7-6. Anderstorp har ju fått jaga här hela vägen från inledningen. Var det 2-0.
2-1 och så vidare upp här nu till ett par lika lägen, men hela tiden Tumba i, ska vi säga, första läget eller förra sätet. Anton Larsson med ett undanskott som tar i försvarsblocket men letar sig in i mål, och det är utjämnat än en gång då 7 lika efter snart 16 spelade minuter. Byte för Tumba igen. Anfall försvar igen. Spelare in på banan då. Nummer 2, Dante Lindén, den senaste målskytten. Senaste för Tumba vill säga. Olof Johansson, mål igen då för Tumba. Och då byter Anders Dorp igen. Utgår Anton Larsson. In kommer Robert Jangmo. Två byten just nu. Anfall försvar för Anders Dorp. Samtidigt då som Mattias går ut så kommer Dean Osman in. Men det har vi ju sett ett antal gånger nu redan i matchen. Se om Johnny kan gå på skott också. Han har inte haft något skott än så länge i matchen vad jag kan erinra mig. Sist var det ju den, ska vi säga, gamle Johnny Bazooka med det tunga skottet som gav Anders Dorp bra utdelning i början mot Gott. Jasmin Jajic i trångt läge försöker på ett inspel till Dino, men det bryts. Tumba då i ny omställning. Tumba går för tvåmålsledning igen. Och där kommer bytet igen för Tumba. Anfall försvar alltså. Ja, det är inte riktigt någon skönspelad handboll så här långt i matchen. Lite avvaktande från främst 9-meters positionerna skulle jag säga. David har haft ett par läger och så gjort det bra. Och 9-meters så har Tumba gjort det bättre. Senast här nu då Olof Johansson igen. Och det var väl Olofs, tror det var fjärde mål. Olof Johansson. 9-7 efter 18 minuter första halvlek. Anders Topp hade lite halvtungt att få igång spelet måste jag säga. Gabriel ut på Jasmin. Bättre läge den här gången för Jasmin. Och då sitter den bakom målvakten. Reducering till 9-8 efter 18,5 minut. Och Anders Dorp, kan vi bryta? Hörna, Jasmin var sist på bollen, det är nog alldeles riktigt. Oj då, ribbträff. Anders Dorp håller i, går inte för kontringsläge. Det var nästan misstänkt stegfel där på Gabriel som vill ha tillbaka bollen. Inspel på Mattias. Och mål, Simon Mattias. Och dessutom varning för Tumba. Det är utjämnat igen, alltså 9 lika, 19 minuter 15 sekunder in i första halvlek. Och Anders Offsal ligger långt ute där och det blir en lucka bakom som han inte lyckas täppa igen. Målskytten för Tumba nummer 17, Roger Järreholm. Nytt byte för Anders Off. Då är det Charlie Hansson som kommer in istället för Gabriel Jägerfeldt in på höger nio just nu. Då för Charlie alltså. Johnny Vidal kvar som vänster nio och Robban Jangmo i mitten. Jasmin Jajic där med bollen. Johnny Vidal uppsläpper och Jangmo försöker ett nytt inspel men är alldeles för svårt läge. Broberg, Viktor, ny räddning. Ja, det är lite haftigt spel, lite för snabbt och lite
halvdana lägen från båda lagen kan jag tycka. Tumba brukar ju gå mycket på det här snabba avslut, inte så uppstyrt emellanåt. Anderstorp måste nog försöka få bättre ordning på sitt anfallsspel för att det ska funka. Vi har inte riktigt de individuella spelarna. Sist hemma så var det ju kollektivet som var riktigt bra mot Brott. Oj, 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 oj! David får bollen, men i tufft läge. Slag över bröstet på David, men bara frikast. Inspring från vänsterkanten och David Wattström. Johnny går upp i luften, skickar över till Charlie Aronsson. Tillbaka in i mitten, Jangmo som får frikast. Det stannar upp hela tiden, tycker jag. Det är inte det där riktiga flytet i Anderstorps anfallsspel. Snart kommer nog passivitet så här, men där ja. Johnny halkar, släpper på David. Och David är säker, gör mål. Johnny kolliderar han också i läget där han tar sig för ansiktet. Ingen av Anderstorparna som har gått läkarkursen och är jättesnabba in på banan. Till sist så travar Magnus Westlund in. Johnny som är uppe på knäna här. Magnus har ingen brådska. Återstår se då om Johnny får fortsätta spela eller om han måste göra det här stoppet ut på bänken i tre anfall. Ja, väl en förseelse utanför spelet där. Det står alltså 10 lika efter Davids mål, 21-50. Johnny ser väl ändå okej ut. Han sitter ut på bänkarna och har torkat sig lite och tagit sig för tänder och mun. Just nu alltså Charlie Aronsson inne som trea bredvid Simon Matthijs. Block. Och smäll från Anderssons försvaret. Gabriel Jägerfeldt är det väl som tar hand om sin motståndare. Steg! Måste ha varit steg, domaren. Ja. Simon Matthijs ger Anderstorp ledningen för första gången i matchen. Det står 10-11. Skott utanför, Anderstorp med bollen, kan jag, nej, hinner inte mellan kontring där. Ändå har inte Tumba hunnit samla sig ännu riktigt. Där är de tillbaka med samtliga, se om Anderstorp hinner hitta läge. Dean Åsman, utbyggd kryssklykan, får inget frikast med sig, Anderstorparna signalerar efter den. Jasmin Jahic. Och Viktor Broberg! Ja, Viktor är väl kanske främsta Anderstorpare så här långt i matchen. Ja, inte riktigt statistik på hans räddningar, men börjar väl närma sig 10 stycken, ni kan gissa i tempolet i alla fall. Det vore skönt om vi kunde rycka med ytterligare ett mål här då och göra 12-10. Vi får se om vi får något läge för det. Yang måste stega, gå i ett trångt läge och det blir en ganska enkel räddning för målvakten. Omställning där, lång pass som går i mål. Nummer 7, Adam Hayas. Och det utjämnar till 11 lika. Yes.
Charlie Arvensson, Robert Jangmo och Gabriel Jägerfeldt. Jangmo tillbaka ut till Charlie. Gabriel väntar in Jasmin. Händer inte jättemycket för understoppsdel, men på nytt så är det Gabriel som går in och får kontakt, men tar sitt läge och gör 12-11 till understopp. Alltså ledning för gästerna med ett mål. Vi har spelat i drygt 25 minuter, 25-20 för att vara närmare bestämt. Och då väljer Tumba att ta timeout. Det är ändå ganska lugnt ut understopp här nu under timeout. Jag ser Thomas peka, gestikulera lite. Både bakåt för svaret och så var det lite gester framåt om det är det här uppspelstempot. Han är lite inne på, tror jag, att de ska gå för lägena lite hårdare. Det är vad jag hade velat se i alla fall. Ja, man flyttar över försvar har vi pratat om innan, och det är väl lite det som krävs, lite tajtare, lite hårdare. Tumba ut på banan igen, och det är ju tekniskt sett understopp också, hela truppen. Nu går resten av laget in och gör sig klara då för nytt försvarsspel. Samma uppställning kvar på banan. Matthijs och Aronsson i mitten. Utanför dem Jägerfeldt, Jangmo och Wattström och Jahic på varsin etta. Viktor Broberg kvar i målet. Utspelkant. Tas in i banan, släpper på mitt nian. Över och vänder på höger nian. Genombrottsläge där och jättebra försvarsarbete av Jangmo och Jägerfeldt. Ny styrme där för understopp och anfallsmöjlighet. Ser man understopp den här gången tar det vara tillvara på läget och går ifrån till tvåmålsledning. Robert Jangmo gestikulerar vad han vill ha Dean Osman in i försvaret. Mellan 2-3 här nu. Och David försök till inspel, men den kom ju på fel sida försvararen. Eller rättare sagt, David kanske inte hinner in i läget. Men lik förbaskat till slutresultatet i samma. Tumba bryter. Och det är ett kantläge för Johan Larsen. 12 lika efter 26-45. Jag håller kvar inne på mitt nian. Jangmo ute till vänster. Jägerfeldt till höger. Jahic på högerkanten. David Wattström på vänsterkanten. David med bollen där. Går för läget och sätter sitt. Är det fjärde mål? Antingen 4 eller 5. Anderstorps bästa målskytt skulle jag säga spontant utan att ha riktigt koll på siffrorna. Ja, det är nog Davids fjärde, ja, lika många som Gabriel Jägerfeldt, om jag har rätt. Viktor Broberg, ny räddning! Charlie Aronsson, ribban. Vill se inte riktigt för understopp när man ska komma ifrån och rycka till en större ledning. Men Robert Jangmo bryter. Gör det snyggt och bekvämt. Charlie Aronsson får ny chans. Och denna gången sitter den i kontringen där. Charlie Aronsson, 12-14. 28-20 har vi spelat där. Vi börjar närma oss halvtidsvilan.
Ja, då går man igenom på nytt. Anderssons vänster försvar som läcker lite. Dante Lindén är nummer 2. Det är reducering till 13-14. Och vi närmar oss där. Går vi upp på 29 minuter av första halvlek. Alltså mindre än en minut för nu att spela av halvleken. Charlie går, släpper på Gegefelt och utspel Jasmin Jahi som tyvärr missar. Tumba folket skriker sig galna efter en styrmefall där på Gabriel. Han har varit nära ett par gånger men inget domslut emot honom dessvärre då för Anderstorps synvinkel. Inget mål från Jasmin Jahi den här gången heller. Tumba kan gå för utjämnat läge här när vi närmar oss slutet av första. 15 sekunder kvar där. Gabriel i hård kubbning. 5 sekunder kvar på klockan. Tumba spelar inte utanför sträckan än så länge. Där kommer han ut och klockan tickar ner. Frikastet kvarstår ihop med försvaret nu killar. Jasmin ihop med Gegefelt där. Ja. Tack för det. Upp med nävarna. Och där går inte frikastet rätt till utan det döms. Halvtidsvila 13-14. Och jag tänkte jag skulle försöka springa ner till omklädningsrummet en runda.
Ja, vi är tillbaka uppe på läktaren igen i Tumba. Klockan tickar upp och vi har ungefär 2 minuter kvar till andra halvlek ska dra igång. Och läget så här då efter halva matchen är att Anderstorp är i ledning med ett mål. Det står 14-13. Anderstorp siffror först. Och detta utan att det har på något vis varit en 100-procentig match så här långt. Vi har väl inte riktigt haft det mest solida försvarsarbetet, men ändå helt okej tycker jag. Broberg har varit bra som sista utposta i målet. Framåt har det väl inte riktigt kickat i och hakat i varandra tycker jag. Finns lite mer att hämta. Det är nog viktigt att vi försöker hålla på det kollektiva spelet. Det var det som jag tycker vi firade stora framgångar med mot Drott. Vi måste få med våra 9 lite bättre. David Wattström har varit stabil från sin vänsterkant. Även då Gabriel Jägerfeldt får jag vilja säga på höger 9. Jag tror de står på 4 mål vardera så här långt. Det är ju mer än hälften då av Anderstorps mål som har fallit från dessa båda positioner. Ska se här om vi kan få upp lite statistik. Charlie Aronsson 2 mål, Simon Matthijs 2, Jasmin Jahic 1, Anton Larsson också 1 mål. 4 mål som sagt på Gabriel, 4 på David. Det är de målen som har fallit så här långt. I Tumba så har vi en 4-målsskytt också i nummer 6, Olof Johansson. Han är väl bäst i hemmalaget, sen är det ganska utspritt. 2 mål, 1 mål. På flera händer där då. Och alldeles strax dags för att dra igång matchen igen alltså. Alltså fortsätter med Viktor Broberg i målet. Jasmin Jahic på höger nio, Gabriel Jägerfeldt, Robban Jangmo som mitt nio, Johnny Widell till vänster, Dino Åsman startar som mitt sex och David Wattström på vänsterkanten. Får se, nu kan nog vänta oss ett intensivt spelande från Tumba i inledningen här av andra. Det gäller att Anderstorp står palla och får sitt spel att funka. Jangmo och Johnny, och Johnny går på skott! Jag tror det är första gången i matchen och det sitter där. Anderstorp tar för första gången också då 2-målsledning, 13-15 eller 15-13. Viktor Broberg med Tumba får dock tillbaka bollen. Och där går försvaret inte riktigt på skottet tror jag. Broberg tror att ha sitt hörn. Reducering 14-15 efter 1,5 minuter av andra halvlek. Och det var alltså Rasmus Andén som gjorde målet för Tumba. Tålamod för Anderstorp. Oj, oj, oj. Passning som är långt ifrån att gå rätt där från Jägerfeldt tyvärr. Oj. Matthijs. Nej, han är inte innanför. Ja, den ska vi titta på i efterhand. Ja, jag är ganska övertygad om Simon Matthijs står utanför. I alla fall när situationen går. Då är han en sko utanför. Men ja, hjälper ju inte nu. Straffkast. Broberg räddade senast.
Ny straffskytt. Som drar till utan att finta någonting direkt på första tillslag så att säga. Andreas Wingdahl. Och det är utjämnat 15 lika. Robert Young mår med ganska tamt skott får jag säga. Räddas och Andersson får tillbaka bollen genom frikast. Mikael Åström nu då i målet för Tumba. Johnny Widell, Robert Young och Gabriel som i den gången då får en halvtaskig passning. Han hade ett par gånger direkt här i halvlekens inledning som passen inte har varit där för Anderstorp. Jag har inte råd med sånt där. ...3:50 på matchklockan här i andra halvlek. 15 är lika på resultattavlan. Viktor Broberg med släppskon. David Wattström kontrar. Men Mikael Åström i målet räddar. Och då är det Anderstorp som bryter tillbaka. Ja, det svänger. Jag vet inte riktigt vilket lag som tjänar på det här flängiga spelet. Jag tror inte Anderstorp gör det. Uppstyrt och kollektivt tror jag är melodin för Anderstorp i matchen. Framförallt måste vi få passningar att sitta lite bättre. Gabriel Jägerfeldt går upp, lossar kanonen i sitt vänstra kryss och det är Anderstorps ledning 16-15 efter 35 minuter. Nummer 18, Gabriel Jägerfeldt. Ja, alltså Gabriels femte, precis som spiken precis säger han. Oj då, David går bort sig, men ja, Anderstorp får nästan ordning på bollen, men man släpper ett ganska billigt frikast kan jag tycka till Tumba. Packa över, kom tillbaka. Och räddning, men utvisning på Simon Matthijs för den kontakten där. Det var alltså Dante Lindén som fick en kontakt med Simon Matthijs och Matthijs får en utvisning. Han står alltså en man färre på banan. Oj då, stegning och Broberg är på väg att gå rätt men Tumba gör mål. Nummer 30. Rasmus Andén igen då. Vi ser om Anderstorp klarar av att spela utvisningsspel också. Anderstorp med fem utspelare, alltså fortfarande målvakten på banan. Men för passivitet kommer upp direkt. Johnny i otakt med bollen. Får den på benen och sen in i målgården. Tumba kan vända, gå för ny ledning. Det står alltså 16-16 detta nu efter 6:45. Ser jag rätt på sekretariatet så är Anderstorp fullt igen för 9:40. Kom skottet ganska tidigt, 17-16.
Rasmus Andén. Tumba har tagit tillbaka ledningen i matchen. David in, Jasmin in. Full trafik in i mitten på banan nu. Väldigt mittcentrerat. Yang må vända ut på Wattström som har kommit tillbaka ute på kanten här borta. Yang må ta ner bollen. Passivitet där, men kommer upp Jasmin Jahits med skottet. Räddning och ut till Tumba som då på nytt kan gå för mål. Och då har vi anfall för Tumba och frikast också i situationen. Utspelkant som kom in i banan med bollen. Nu är det nästan passivt här för Tumba skulle jag tycka. Kantläge som går runt öronen på Broberg, 18-16, och Tumba har utnyttjat utvisningen till att komma igen i matchen. Leder nummer 2, mål 8-44. 16, nummer 30, Rasmus Andén. Han stoppar idag sedan en stund tillbaka, fullt antal spelare på banan. Anton Larsson stegar, släpper på Jonny och Jonnys boll bryts nästan. Det fick inkast för Anderstorp och Jägerfält som inte snabbt nog får ut bollen där när vi var övertaliga efter att Tumba sprungit på kontring felaktigt. Jonny mitt och ändå straffkast. Den gången ingenting att snacka om att försvararen var innanför. Charlie Aronsson inför lägga straffkast igen. Lite viktigt känner jag att vi får kontakt igen här nu. Oj då, Charlie rakt i ljumskhöjd på Mikael Åström. Aj då. Tumba kan gå för 3-målsledning när vi går upp mot 10 minuter på matchklockan i andra halvlek. Ja, jag vet inte om det är tidigt att säga det, men det känns lite halvt oroväckande. Det är inte det här samma stabilitet och strålande spel som vi hade senast hemma förra veckan mot Drott när vi vann där då, utan här är det lite mer svajigt ska vi säga så. Inte helt övertygande. Anderstorp med bollen där i alla fall. Kan vi hoppas på reducering. Jägerfält hela vägen och upp i klykan igen. Individuell prestation där från Gabriel. Och 18-17, 10-35 in i halvleken. Kantläge, öppet sådant. Rasmus Johansson gör 19-17. 19-17, nummer 3, Rasmus Johansson. Ja, det skulle behövas en injektion på något vis här för Anderstorp. Lite medgång, lite något som lossnar för någon som tar lite täten och visar ledarskapet ute på banan. Tycker inte riktigt det där spelet finns där idag än så länge. Jonny med bollen ut till Larsson. Videll, Jägerfält. Videll igen, det stannar upp. Passivitetsvarningen kommer säkert från domarna när som helst. Där dyker den upp, ja. Och så ett väldigt tufft försök till inspel på Osman som inte lyckas. Nej, Andersson har kört fast. Frikast Tumba.
kanske läge på att ta en timeout snart för Hiljemark och Westlund nere på bänken. Styr upp spelvalen, pekar lite med hela handen, väcker laget lite. Jag tycker nämligen inte riktigt att vi har det spelet och den utdelningen som vi ska kunna ha. Och på nytt så en bred satsning där från nummer 30. Det är sådana som fortfarande heter Rasmus Andén och där kommer timeouten som jag var inne på. Nu hoppas jag det är väldigt tydligt vad som behöver göras. Jag har inte alls kuggat igång som jag hade hoppats här i andra halvleksinledning. De här 10 minuterna jag pratade om inför hörde Tumba som har fått precis en utdelning man antagligen hade velat. Man har hämtat upp från underläge ett mål till ledning med 3-2017 just nu alltså. Efter att i halvtid stod 13-14, alltså Anderssons ledning 14-13, så är det enbart 3 gjorda mål på 12,5 minuter från Anderssons. Det håller inte, kära publik. Så att nu hoppas jag att det är gaspedal på och för den skull inte något hafsigt spel, men att vi verkligen går för lägena. Känns inte riktigt som vi har gjort det hittills. Har inte fått med David Wattström något överdrivet här till exempel i andra halvleksinledning. David som var en av de bättre Anderstorp i första halvlek. Johnny Widell går på eget läge för andra gången i matchen och halvleken. Och det är mål för andra gången också. Kan vi få mer av den varan där från Johnny som är en av våra mest rutinerade spelare? Felaktig spärr och Anderstorps boll. Nu vill vi se en reducering här. David får bollen. Och Johnny på nytt. Han vänder tillbaka skottet där. Och Johnnys tredje mål i halvleken. Anderstorp reducerar till 20-19. 14 minuter alldeles strax på klockan. Anderstorps underläge alltså ett mål i detta nu, 19 mot Tumbas 20. Vi har 16 minuter kvar att spela, det är kort om tid. Rundgång där från Tumba, ute på höger. Och Broberg, det är straffkast. Bollen letas in över målgården, då man gestikulerar att det var nere i golvet, med straffkast, samma skytt som senast. Då drog Andreas Windahl till utan fint. Vi får se om Broberg kan få övertaget den här gången. Han gör det igen, den här gången på andra sidan tror jag, till vänster om Victor direkt utan att finta. Det är alltså 21-19 efter halva andra halvleken. Johnny i stolpen och inkast till Tumba. Det är snabba avslut här tyvärr just nu och när de inte sitter så är det ju inte riktigt bra. Där kommer Jägerfeldt inifrån målgården och det är straffkast. Broberg rädda, men ja, det går inte att protestera mot egentligen. Och då har vi kanske ett målvaktsbyte. Broberg stannar kvar i kassen. Se här om han vågar gå på första. Ja, fint där.
Och han lägger den över Broberg. Det är 22-19 nu. Det är 3-målsöverläge Tumba. Ingen bra tendens här nu i andra halvlek. 16 minuter på klockan nu. 3-målsledning för Tumba. Ja, mina damer här. Killar och tjejer, flickor och pojkar. Det har säkert inte undgått några av förutsättningarna. Alldeles de måste vinna för att vara kvar i racet om att klara sig från nedflyttning. Vi måste ha både Tumba och Drott efter oss. Och skulle Tumba vinna idag så är de 3 poäng för inför avslutningen. Så att det måste att Anderstorp kniper vinsterna idag. Gabriel Jägerfeldt tar eget initiativ och den går tyvärr över målet. Nej, Anderstorp. Byten möjligtvis Anderstorp här för att få in något annat på banan. Det funkar inte riktigt här tycker jag. Oj då. Oh, vad hände där? Utvisning på Gabriel Jägerfeldt. Ska jag vara ärlig så såg jag att det är situationen. Inga jätteprotester från Gabriel, men ja, det var frikast i alla fall. Charlie Aronsson in istället och 5 utespelare enbart för Anderstorp. Ja, nu gäller det först och främst att hålla så rent som möjligt in i den här 2-minutersperioden som utvisningen är. Inte ser jag Tumba springer upp på 4- och 5-måls överläge för då blir det tufft. Viktor Broberg med en stor räddning. Tack för det. Var rädd om bollen nu. Värdera, hitta läget. Jasmin, Jonny, Mathijs ut till, ja, tillbaka till Mathijs. Och där kommer passivitetsvarningen upp. Jonny går på skott som räddas. Nej. Åslund i Tumba-målet som har övertaget i målvaktsmatchen. Och det är hans Tumba som har övertag i målställningen i matchen. Just nu inte många tecken tyvärr på att Anderstorp kommer tillbaka. Det är ju i sådana fall Broberg som hjälper oss här. 2 stora räddningar här i det här utvisningsspelet. 19-20 ska Anderstorp vara fullt lag. Det är 40 sekunder kvar till dess. Johnny med bollen, och snart kommer ett avslut här känner jag. Mathijs kommer igenom och gör mål! Simon Mathijs snurrar både 1 och 2 gånger. Till slut så sitter den 22, 20, 19 och 17 på matchklockan där. 22, 20 och Simon. Andersson fullt lag. Andersson fullt lag. Det gick ju faktiskt bra i den utvisningen. Frågan är om han inte vann den perioden. 2 stora räddningar från Broberg och mål då i alla fall från Mathijs under utvisningen tror jag. Nästan påstår passivitetsvarning för Tumba skulle jag tycka här. Där kommer handen nu från domaren. Och skottet utanför. Tack för det. Kan vi reducera ännu mer? David Wassler med bollen. Charlie Aronsson. Sätter nu då. Nej, han källa studsade över tyvärr. Böter till lagkassan, men inget mål. 10 minuter kvar, det är alltjämt 2-målsunderläge, 22-20. Tumba kan gå för nytt 3-målsläge. Det här hade Anderstorp en bra möjlighet att reducera ner till 1-målsunderläge bara. Mm. Sånt där måste sitta i den här matchen. Så
Som sagt, ännu då nästan i alla fall 10 minuter, 9,5 just nu, men tendensen i andra halvlek har inte varit positiv för Anderstorp. Där vinner vi tillbaka bollen i alla fall. Jag stoppar Tumba här nu sista minuterna. Charlie Aronsson denna gången sitter kontringen. Och 22-21, 9-20 kvar att spela av matchen. 22-21 nummer 3, Charlie Aronsson. Viktor Broberg än en gång, han kliver fram i andra halvleken precis som han gjorde hemma mot Drott. Kan vi få en upprepning av den matchen? Det vore underbart. Tyvärr inte utdelningen framåt var lika bra som senast mot Halmstad-laget. Men vi har ju flera minuter kvar att spela. Då kommer Dino in. Vi har alltså Anton Larsson på mitt nya. John ute till vänster och Charlie till höger i detta nu. Jasmin och David kvar på sina respektive kanter. Kommer Jasmin in med bollen. Passar till Anton. Johnny. Inspel till Dino. Och mål Dino! Osman det utjämnar till 22 lika. Ja, det var uppe på tre mål. Men Anderstorp kämpar sig tillbaka. Framförallt med målvaktsspel från Viktor Broberg. Kan det bli en sån här riktig ångest och nervmatch på slutet här? Tumba tar i alla fall timeout där för att stoppa Anderstorps flow lite. Ska försöka utröna lite från kroppsspråket om inte annat. Thomas tar initiativ. Han pratar lätt framåtlutat, gestikulerar. Ja, ärligt talat så kan det här sluta precis hur som helst i det här läget. Så vågar inte jag mig på att sätta några pengar på utgången. 22-22. Vi har spelat 22-05. Det krävs nog att vi har kvar försvar och framförallt målvaktsspel som vi har haft de sista 3-4-5 minuterna här. Viktor Broberg har vuxit till en jätten han alltså oftast kan vara. Kan vi få till anfallsspelet också så, ja, kan det här bli ett lyckat slut. Men som sagt, det känns som det kan gå precis hur som helst. Tumba får hålla bollen med frikastet. Matthijs i försvaret, skifflar över sin anfallare. Passiviteten borde komma här från domaren. Där kommer den, ja, tack för det. Genombrott och räddning, Broberg! Han håller på att växa fram till matchens lirare för Anderstorp. Gabriel Jägerfeld ut på Jasmin. Jasmin tar en liten paus och väntar in nytt anfall. Bytet och Dino Osman in på banan igen. Anderstorp alltså med möjligheten att gå upp i ledningen igen. Det var ett tag sedan nu. Första inledningarna här av halvleken ledde vi. Sen har Tumba varit uppe. Men där går Johnny Videll upp och sätter. Det är hans fjärde, det är tredje definitivt i halvleken. 22-23 på tavlan. Anderstorp alltså i ledning efter 23,5 minut. Lite självförtroende och känsla för det här nu då från Anderstorp. Kan spelet lossna här sista 6 minuterna? Oh, kantläge som går förbi Broberg. Utjämnat 23 lika. Och det var alltså Rasmus Johansson som gjorde målet. Rasmus som gjorde många mål i inledningen och första halvlek. Men ja, liksom Tumba faller tillbaka lite här de senaste minuterna.
Johnny Widell snurrar, blir upphängd, får frikast. Tänk om vi kunde få en utvisning, straff och lite grann med oss här också. Har haft ett par utvisningar tidigare i halvleken. Där kom Johnny nära och får en offensiv mot sig. Passivitetsvarningen uppe från domaren. Johnny undan skott förbi sin försvarare som dessvärre går en meter utanför högra stolpen för Johnny. Och då är det Tumba som kan gå för ledning. Linjeinspel, breddning Broberg och straffkast. Ja, nu ska vi se om det kommer målvaktsbyte här då. Ja, Berg gör sig redo ut på bänken. Broberg går ut, tar med sig bollen för att Berg ska få känna på den, limma in sig lite. Oh, viktigt läge här nu. Kan Berg göra en fantomräddning här nu, helt kall från bänken. Oh, den går runt huvudet till vänster om Berg in. Och då är det ledning 24-23 för Tumba. Vi har 25-12 på matchklockan. Alltså mindre än 5 minuter, 4,5 strax kvar att spela och anslopp i underläge. Gabriel Larsson, Jasmin Jahid, Gabriel Jägerfeldt i kryssribban och ut. Tumba har lite av matchboll just nu. Vi går upp mot 4 minuter kvar att spela. Ledning med ett mål. Man kan gå för 2 måls överläge i detta nu. Steg och Broberg rädda, men de får frikastet tillbaka. Hur är det möjligt? Klockan tickar. 3:50 kvar. Gör Tumba mål. Alltså är det kraftig uppförsbacke för Anders Torp. Som sagt, jag tror inte det räcker för Anders Torp att få med sig ett oavgjort resultat här. Det är inte helt kört, men i praktiken så bör vi vinna. Och ja, de får bollen. Oh, den låg ju lös. Klockan stannas. 3:19 kvar av matchen och fortfarande då ett måls överläge för Tumba. Mål här och det ser mörkt ut för vårt kära gäng smålänningar. Nu har de fått anfalla väldigt länge, Tumba. Där kommer passivitetsvarningen. Steg! Och skott över, tack för det, Anders Torp. Nu måste vi nästan ha en reducering här. Inga missar här nu, inget överilat. Snabba egna initiativ. Jägerfeldt med målet, det är snabbt och det är individuellt. Precis som jag inte ville ha, men han sätter den och då får vi förvåta honom för det. 24 lika. 2:40 kvar att spela. Och det är nästan på som man kan ta på nerv och ångest och allt vad ni vill här. Det är fortfarande så att det kan gå hur som i matchen. Tumba här söker läge. Krävs nog en räddning eller två här från Broberg i känslan. Åh, Jasmin Jahic! Åh, domaren signalerar att han... Passivitetsvarning, domaren. Alldeles för långa anfall, där kommer han upp. Och skottet kommer, Broberg räddar! Och han dyker efter bollen, gör ett riktigt magplask, men han når den innan han går över målgångslinjen. Anders stoppar om en möjlighet att gå till ledning. Vi har 1:40 kvar att spela där. 24 lika. Skärpa här nu.
Charlie passar till Johnny som får bollen bakom sig och den går ut. Det är inkast Tumba. Aj, aj, aj. Det är Tumba som har bollen. Vi närmar oss en minut kvar att spela bara. Andersson hade ju en magisk möjlighet till att gå till ledning, men inte tekniskt fel där, får vi säga, bortkastat boll. 55, 53 sekunder, 52 sekunder, det tickar ner och Tumba med bollen. Det kommer ner till ett mål, en räddning eller ett fel, ett block från Anderstorp. Ta det lugnt nu, inga bortkastade bollar, ett skott räcker. Johnny vill ha bollen torkad. Ja, det leds. Ja. Anderstorp med bollen. Bara vi inte förlorar i alla fall. Nu har jag alla liksom scenarierna i skallen här, men vi klarar inte av att förlora. Ett poäng med oss har vi fortfarande möjligheten. Thomas Hiljemark tar timeout. 17 sekunder kvar. Det står 24 lika. Vi får inte tappa boll här. Vi kan inte släppa in en kontring. Det är det som är första prio. Men vi har ju fortfarande möjligheten att komma till ett bra läge och förhoppningsvis få ett mål kvar. Men ska vi säga 3 sekunder kvar. 17 sekunder kvar på klockan nu. Det kan alltså avgöra säsongen här, om vi ska hårdra det. Vi får inte förlora, men jag hoppas de ser möjligheter här nere på banan nu. Ska vi se vad det är för några killar inne på banan. Charlie, Dino, Gabriel, Jasmin, Johnny, David. Det är samma uppställning som vi har haft sista perioden. Tumba publiken försöker klappa igång sitt lag. Höja stämningen. Inga bortkastade bollar här nu. Anderstorp, snälla. Charlie inspringer. Rundgång på Dino. Johnny med bollen. Johnny går upp och det är räddning. 5 sekunder kvar. Tumba tar timeout. Fem sekunder kvar, det var lite tidigt kan jag tycka. Nu hinner Tumba med att få ett bra läge. Ja, alltså vid oavgjort läge så är ställningen mellan Tumba och Anderstorp oförändrad i tabellen. Nu vet vi då inte hur det går för Drotten i dagens match. Men skulle det bli 24 lika här vid fulltid så är alltså Tumba alltjämt en poäng före Anderstorp inför sista omgången. Och då är det ett absolut måste att Anderstorp plockar poäng mot Lindesberg hemma kommande onsdag som är den kvarvarande matchen. Målvaktens boll här borta. Där går den upp. Klockan tickar 2 sekunder, 1 sekund. Och skott i stolpen! Fulltid. 24 lika. Åh, herre Jesus. Vi kniper med oss en poäng. Och om det är bra eller dåligt, det vet vi inte än förrän på onsdag. Det kunde bli ett förlust. Men vi hade ju ett gyllene läge att gå för vinsten också. Johnny Widell tar skott med 5 sekunder kvar som inte resulterar. Ja, jag skulle vilja säga att Anderstorp förlorar en poäng. Men det vi kan säga då, utan att veta som sagt hur Drott spelar idag. De möter ju Tyresö som går för kval och chans uppåt också. Så är det ju då att spänningen håller i sig i botten av tabellen. Men Anderstorp hade behövt vinst idag. Det är det som är känslan i alla fall hos mig här uppe på läktaren just nu. Men små marginaler. Säsongen kunde också varit över. Det var ett
Stolpskott ifrån förlust. Gabriel får priset som matchens spelare i Anderstorp. Bästa målskytt. Jag hade kanske sett Broberg som bästa spelare, men Gabriel är väl okej val också. Han får en bilvårdsing från Nekonomen och Rasmus Andé, nummer 30, får priset i Tumba. Och med detta så väljer vi väl då att avsluta härifrån. Vi ska se om vi kan få upp livescoren och se hur det ser ut. Om Drott har kommit igång med sin match än. Ja, vi får nog vänta med besked. Vi ska se om vi kommer in på förbundets livescore. Drott Tyresö efter 35 minuter så leder Drott med ett mål där, 19-18, så det går mot en rysare där också. Ja, vi tackar för dagens match och bryter där och hälsar hjärtligt välkomna till Anderstorp Sporthall kommande onsdag 19.00 när vi avslutar seriespelet i alla fall, kan vi säga, oavsett hur som helst, mot Lindesberg på hemmaplan. Tack för idag och hej!